Tjenare! Tjena! Sorry, jag förstår mig. Det är första gången på länge. Då är vi ute på äventyr igen. Utan Mackan. Fan att han aldrig hänger med. Den här gången är jag och Pipen igen. Och vi ska till Kroatien. Och vi ska hänga med min svärfar. Vi ska testa vattenskotrar för BRP. Sea-Doo. Så egentligen en Sea-Doo experience. Jäkligt kul. Det blir kul att hänga med Rickard. Det var länge sedan. Säkert ett halvår sedan jag träffade honom. Så det blir skoj. Alltså jag får sån här inre stress när jag har missat alarmet på morgonen. Nu kan vi lugna ner oss. Vi är i tid. Här kan man säga till en sån film också. Sumi. Nu kör vi. Alldeles så länge sedan. Är det bra? Ja, det är grymt. Ja. Så nu har vi teamet samlat där. Svärfar. Två skotergrabbar som är helt sinnessjuka på att hoppa. Jag tycker vi klipper in dem här. Fan vad schysst, Rickard. Rickardsson! Noggisson! Vad har ni mer för festkläder ikväll då? Ja, visst fan, ska man ha det? Ja, ja. Alltså det där funkar ju. Det här tror jag funkar. Ja, of course. Det ser riktigt bra ut. Det kommer alltid att smyga bakom. Jag var inne. Så alltid när jag ser den här så tänker jag börja prata engelska. Ja, det är så. Johnny Benny kommer med den. Hello, how are you? I'm fine. Nej, nu är det lugnt och skönt. Då kan vi prata svenska. Ja. Bra tryck i den. Ja, alltså det är värre än typ värsta bilen. Ja. Pipen. Ser du där? Ja. Drog trycka då. Fan, du har alltid såhär dolda talanger. Ja, det här är fan livet igen. Ja. Shit, vad härligt. Nu vill han också köra.
Hola Ricardo. Läget? Ja, det är bra. Jag har ingen tricklund. Du var och kör Spark i Spanien. Eller hur? Men den här hade ingen back, det har väl din? Ja, har det inte. Nej. Läskigt. Så där någonting. Ja. Fan vad vackert. Känner du något under armarna? Ja, känns lite grann. Det här är middagstid. Ja, det går ju att vara så jäkla hungrig. Det ser jävla kul ut på havet. Så det här blir fantastiskt. Jag vet inte om du har sagt det, men var är vi? Vi är i Dubrovnik och det är här de spelar in Game of Thrones, fick jag höra. Så vi har Gamla stan här borta och det här är någon skön beach club som vi anländer vid. Vi lämnade våra sidos och ja, vi ska väl ha en skön hela skjutan. God morgon! Fy fan vad taskigt! Morning! Känner ni någon träningsverk då? Nej. Du är van? Nej, inte jättevan att åka jetski, men jag tränar ju mycket så att jag... Nej, träningsverk, det är för ungtuppade. Ja. Känner du hur hårt det är? Ja, helvete. Läskigt. Läskigt, jag känner det sker. Ibland blir jag rädd för mig själv faktiskt. Tänker du får du slappna av lite. Är det kalaspuffar på morgonen eller? Ja. Dag 2 i Kroatien. De klagar på för mycket sjö, eller för det blåser för mycket, för höga vågor. De tror inte vi är pros. Jag vet att vi är pros, vi kommer fixa det här. Så släpp ut oss, vi vill köra. Träningsverken är bra sen igår. Jävligt kul, det är sjukt kul att se skoterkillarna, hur vassa de är på att behandla de här jäkla maskinerna. Andreas, vill du ut eller inte? Det är klart vi vill ut. Ja, jag vill ha mer vind och större vågor. Alltså jag har lovat tittarna att du ska göra bakåtvolt idag. Ja, okej. Okay. Ja, men vi kan titta på det. Jag tänker att du ska få visa vad man gör och sen ska jag göra. Ja, exakt. Fan, vi surrar ju lite om att jag ville testa på snöskoter. Ja. Och göra bakåt. Jag är ju sugen på skoter. Jag älskar det snöskoter. Det måste vi ju se till att det händer. Någon, ja. Någon dag måste det hända. Men vad gör man i foam pit eller ute i... Nej. Fan, upp på fjället. Som alla andra. Vad står jag inför svårigheter då? Ja, men det är inte svårt. Du kan ju gå skidor, det är samma sak. Gasa. Det är bara gasa som bara... Känna det komma. Är det tajmingen då eller? Ja, lite tajming. Alltså jag har ju legat och drömt om det här länge. Ja. Hur man gör, hur man liksom ska pressa. Ja, jag blir det. Varje gång jag går in på tanken att okej, nu ska jag göra det. Nu ska jag boka resan för att liksom få till det. Det var därför jag tog kontakt med dig första gången. Det var för att inleda den här bakåtvåldsträvan. Vilka jävla pyspunka det här blev då, Rickard? Va? Nej, vi ser positivt. Nu får vi se stan. Ja. Istället. Vad ska vi kolla på då? Jetski kan man ju åka massor när man kommer hem, ja, eller hur? Jo, ja, alltså, absolut. Du kommer ju i juni. Exakt. Ni får inte missa episoden i juni när Jens är i Marbella. Oj, verkligen inte. Fy fan, det kommer bli tittarrekord. Men, kommer du köpa 300 hästars då? Sido. Jag tror faktiskt jag kommer göra det. Eller hur? Ja. Så jävla snabbt. Jag tycker att den var... Och sen ska vi ju köra dina elkrossar. Yes. Uppe i bergen så ska ni få se något helt magiskt, ja. Där finns vildhästar, alltså det är så coolt. Det är de här cake. Cake. Ride cake. Ja, och då ska vi köra en utmaning. Jag kör min och så kör vi en tävling upp till Istan. Du på din elbike och jag på min Yamaha Cross. Okej. Okay. Så ska vi se ifall el slår bensin. Ja, men det kan vi göra. Ja. Du har lite mer kräm i din, men vi kör. Ja. Det är en utmaning. Ja, ja, absolut. Och den som vinner får en 300 hästars jetski. Ja, kom igen nu. Du måste... Ja, kul ändå. Nu har man så här, jag har ju passionen snöskoter. Ska jag skaffa mig passionen vattenskoter också? Och cake liksom. Vad ska jag göra? Vad ska jag ha för hobby? Det här kommer inte att vara någon fara, va? Lite stök på sjön har man ju varit med på. Vi snackade med skotkillarna, de är ju sugna på att dra bakåt volter. Men frågan är, vad fan mackan är? Mackan! Mackan! Det är jävligt roligt att åka på de här resorna.
du vet, man säger in out, ett och ett halvt dygn man ska testa en produkt liksom. Och kanske då speciellt med typ nu som Sido Experience. Man får gå ut och maxa, ja, maxa en maskin verkligen, testa det. Ja. Och testa flera olika ur deras segment. Man får ju aldrig göra det annars. Nej, nej, verkligen inte. Och säg att man skulle nu köpa en, liksom. Vilken ska man köpa? Vilken hade du köpt av dem vi har testat hittills? Hade du köpt en lugnare modell som man kan... Fishing Pro. Ja, eller Fish Pro. Ja, jag tror det. Men jag körde typ hela gårdagen. Ja. Jag hade ju köpt den värsta. Då har vi gjort Sido Experience i Dubrovnik. Kört galna maskiner. Haft jävligt trevligt med Rickard. Och nu avslutar vi den här resan med att ta ett relax. Ja, en relax. En skön jävla spa-tur. Riktigt härligt. Så nu har jag alltså gått med på att göra bakåtvolt på snöskoter och jag har gått med på att tävla mot Rickard och köra motocross uppe i bergen. Jag på elkrossen och Rickard på sin kross. Det är alldeles spännande. Det ser vi fram emot. Ha det gött!